någonting fram. Men vi börjar nu. Klockan är 10 till vår morgonsamling. Välkomna till Kinnaris stadsteater denna morgonstund. Kan man säga va? Så att nu handlar det om andra världskriget. 1942, och det handlar om cykelaffären här i Kinnaret. Spelet kan börja. Nej, men god dag på dig, Erik. God dag på dig. Alltså, du är på språng idag. Jajamensan. Du har ett stund sedan jag såg det, men du jobbar väl och ligger i som vanligt, jag tänker. Ja, för skött. Jag har så mycket att göra, så jag är inte med helt när vad jag ska göra. Men jag grunnar på det. Hur kanske det så att inte du är inkallad i beredskap som alla andra? Ja, det är ju så att försvarsdepartementet säger att det ska finnas en elektriker inom ett visst område. För att se till så att strömmen fungerar om det skulle bli kris här. Och då har de valt dig. Ja. Ja, för försvarsdepartementet. Du hade väl hellre lugit i det ja, militära. Jag hade ju hellre legat i det militära. Ja. För det är ju inte med den hela gällorna. Helt gärna när man är ute för deras jobbar är ju ute i kriget. Ja. Så att de är helt gärna när jag äter mina celler. Man kunde lika gärna kvarteras betäckta och cykla som kriget. Om man inte hade haft sin Lisa där hemma. För ja. Tog henne. Då hade du allt mått din gamle båt. Ja. Vad händer nu Lisa? Alla har varit ihop rätt länge. Är det inte dags att utöka familjen snart? Jo, vi har ju pratat om det. Ja, men det räcker land att prata, det fordras handling. Jo, men du vet, i dessa orostider med krig och allting, vi har i alla fall kommit fram till vad de skulle heta. Om det blir en pojk så ska han heta Kent eller Mats. Och blir det en flicka ska hon heta Margareta. Det kan väl inte döpa den stackars ungen till Kent? Stackars son! Jo, men det är väl snyggt Kent också. Tänk dig Kent Augustsson. Det vore väl fint. Ja, ja, det blir väl bra med det. Men vad hade du för ärende egentligen hit? Det var väl inte för att komma och bekänna dina vulgära drömmar för en stackars cykelhandlare? Nej, du vet att jag, mina däck är så sletna på cykeln så nu måste jag ha nya däck till det. Jag säger det så illa. Slangen håller på att krypa ut där. Ja. Ja, det är ju ett elände på fattig nu under kriget. Men jag får in ett parti nästa vecka. De skulle passa dig som är elektriker perfekt. Hur kan du då? Det fattar inte passa en elektriker. Jo, du vet. Det är så kraftigt och rejält mönster så det är lögn att få slam. Ja, det är en jäkla göteborgare som har skrivit. Ser man på att kommer det två fina flickor in i min butik. God dag, fler flickor. Du lägger under två 28 tummare till mig. Nej, det är inte. Hej med det här. Hej. Flickor, flickor, du vet inte vad jag håller med om i alla fall, eller hur? Ja, det kan vi göra. Vi tänkte höra om han har fått sina nya cykelkorgar ännu. Nej, det är svärre. Jag har försökt överallt, men de är slut precis överallt. Jag vet inte, men ta med era cykelkorgar hit så kan jag se om vi kan laga dem. Nej,
Nej, det är nog ingen bra idé. Det är mer ståltråd och snöre än cykeltråd. Alltså är det så illa? Mm. Ja, då vet jag inte hur vi ska göra. Ja, det enda rådet då är att ni får väl ta termosarna i ryggsäck när ni ska ut och dansa. Hade det bara varit för dansens skull så hade det väl inte varit några problem. Ja. Men vi använder ju våra cykelkojter så mycket annat. Ja, och det här med dans, det blir så träligt numera. Jaså? Jag trodde ni var på dansanta damer som älskade att dansa. Vi sen ska vi dansa med, det finns inga karar att dansa med nu när alla är ute i beredskap. Ja. Nej, vi brukar åka hit upp till Gröna Lund bakom sågen. Och till Eskeryd. Vanligtvis är det två helt underbara dansbanor. Men nu, det är ju bara en massa fruntimmer. Vi får ju dansa med varandra. Det är inte speciellt roligt när man vill ha en stor stark karl svänga runt med i sina armar. Ja, vi ser en två karlar här. Arthur och Ragnar. Hur kul är det att dansa på en skala mellan 1 och 10? 0,5. Hej Sten! Och du är lika glad uppåt som vanligt, ser jag. Du, jag ska köra bussen i eftermiddag. Så skulle ni vilja ha någon hjälp här idag, så får det bli nu. Ja, då får du ge dig ner till stationen och hämta ett paket som har kommit med posten där. Jag har inte hunnit med dig. Ja, jag gör så. Adjö. Visserligen så är det krig och elände ute i Europa. Jo. Men jag frågar ändå. Ja. Varför är du så sur och butter? När jag vaknar på morgonen så hoppar jag ur sängen och tänker: en ny dag, nya möjligheter. Solen skiner och fåglarna kvittrar. Härligt och positivt. Ja, men då ska jag säga lilla damen det. Väckarklockan, den ringde idag mösse. Va? Ja. Och så var den dagen förstörd. Ja, han är som han är, våran Sten. Men han är duktig till att arbeta. Det har mina damer. Några cykelkojar har jag inte. Och några karar kan jag inte ordna åt det. Är det något annat som jag inte kan ordna? Nej, det var det nog inte. Vi får väl gå här och vänta efter... Eller längtar efter våra karar till det här eländiga kriget är över. Mamma! Min hästman han var moderlejon Dandy Charör. Kan hända för min skull jag är svag just därför. Men nu är det tiden länge sedan förbi. Jag såg på hans fotografi. Hans skor var för stora och hans mössa för trång. Hans byxor för smala och hans rock var för lång. Men det gör detsamma för han är min soldat. Någonstans i Sverige. Jag sett på hans kort att han är oklippt och damm. Han rakar sig ej på flera veckor ibland. Men det gör detsamma för han är min soldat. Någonstans i Sverige. I vakt. Vi måste stå. Vi kvinnor små för våra gossar blå. Som ligger här och där. Bland skogar och skär. Han sa den är ganska knappt den lönen vi får. Så vi kan nog inte ha något bröllop i år. Men det gör detsamma för Nej. Typ
elektrisk fara. Om man så bytte gardiner i hela huset så märker de ingenting. Jag har ju suttit hela förmiddagen hos Greta hårfrisörska och fått håret permanentat. Lilla bara dyrt. Ja, ja. Men det var inte det jag skulle fråga om. Är du inte hungrig? Sätta på middagen, tycker du? Nej, du får vänta minst en timme. Här är fullt upp, här är det fullt hela tiden. Det går inte. Nej, men Erik, kommer du igen? Det var ett evigt rännande. Ja. Eller var det bara att du var glömt? Nej, jag ville prata med dig lite i förtroende. Ja visst, nu när det är lite mindre folk. Sjung ut, broder, sjung ut! Jo, jag undrar om du går och skaffa eller du har någon skålformig sadel. Skålformad sadel? Det har jag aldrig hört talas om. Nej. Jag får gå hem, vi får ta det en annan gång. Stå på belägg här nu, vad är det du står? Här kommer du väl att prata i förtroende om någon skålformad sadel? Jo, jag trodde det skulle kunna underlätta. Du vet, jag har fått hemorrojder. Vad trodde du att skulle hjälpa med en skålformad sadel? Vad är du, Erik? Du får nog gå till doktorn och be om hjälp. Ja, där har jag varit. Jag har fått en massa storpiller. Men det hjälpte inte ett jävla dop. De smakade illa också. Jag kunde lika gärna stoppat upp dem i röven. Det var ju det du skulle gjort. Det är ju den vägen. Åh, fasingen. Ja. Jag får gå hem och ta dem den rätta vägen. Ja, det gör du rätt. Tack ska du ha. Ja, herr Larsson, jag skulle behöva en ny cykel. En ny cykel, säger hon. Det var värst vad damer här kom idag. Jo, jag har några nya cyklar på laget av märket Kulan. Men Henriksson i Hylte och Manne Larsson i Broaröd, de säljer en cykel som heter Hermes. Hårdare tror du på mig? Ja, de är säkert bra. Men inte lika bra som Kulan om du frågar mig. Ja, jag köpte en av dem, men kom inte hit om du ångrar det sen. Ja, det är det här med betalningen. Ja. Ni förstår, inspektorn var hemma på gården och räknade våra djur och registrerade dem. Och han räknade så galet så vi fick en grisa över. Har ni några svarta grisar att sälja? Nej, det är samma färg som de andra. Men de är oregistrerade så att säga. Jaha, och nu vill du byta en gris mot en ny cykel? Ja, om det skulle gå. Men det förstår du väl att jag inte kan ha en gris springandes här? Nej, ingen levande gris. Nej, jag kan inte ha en död gris springandes här. Nej, men nu är du dum. Men det förstår du väl att jag inte kan byta en ny cykel mot en gris. Däremot har jag en rätt fin begagnad cykel på lagret. Den skulle jag ju kunna byta bort. Men då måste grisen vara startad och styckad och färdig. Ja, men det låter bra. Ja. Men vad är det för en cykel? Ja, det är en Kulan den också. Men visst, i hundarna var ju tingat till pastor Almgren. Är han ifrån vittet? Tänker han att sälja en cykel till pastor? Ja. Han är bra på två saker. Avla barn och titta för djupt i flaskan. Det skulle se något ut om han tar cykeln och cyklar till Torups världshus. Hur tror du han och cyklen ser ut när de kommer hem? Ja, det kanske hon har rätt i. Det har jag inte tänkt på. Han gör en välgärning, en samhällstjänst, om han säljer cykeln till mig istället för till pastorn. Ja. Det kanske ligger något i det hon säger. Nej, men ser man på, där kommer stationsmästare Elis Hjälmström in i min lilla butik. Ja, men låt inte mig störa. Ja, ursäkta mig lite, jag ska bara visa en cykel på lagret här, Fels. Jag är strax tillbaka. Jaha, det blir alldeles utmärkt.
Nej, men se Hildur. God dag. God dag, stationsmästaren. Så du är här och ska köpa dig en cykel? Nej, jag tänkte faktiskt sälja en. Sälja en? Jamen. Ja. Ursäkta mig, och god dag på er båda. Det var hemskt vad folk här var idag. Jag har Hjälpsjön. Ja, men Larsson, nu ska vi vara hjältemannamässiga och låta damen komma först. Jaha, jaha Hildur, kan jag hjälpa dig? Jo, det är så att jag har en trehjulig cykel för vuxna då hemma. Jaha. Den hade min far när han levde. Men nu står den där hemma till ingen nytta. Så jag tänkte försöka sälja den. Och då undrar jag om den kan vara värd någonting. Ja, det är ju omöjligt att veta för mig. Det vet ju ingenting om det. Ja, men jag har ett fotografi på den här. Jaha. Ja. Det är en fram med två hjul bak. Ja, då är det ingen bak med två hjul fram. ja, du Kalle, du är rolig. Alltså, det är en sån. Jaha. Ja, de kan nog vara rätt eftertraktade. Ja, den kan nog vara värd en hel del om jag inte är helt ute och... Ja, gör som så att du tar med cykeln hit så ska jag snygga till den och se över det så blir det lättare att sälja. Okej. Okay. Ja, men du, hur skulle vi göra? Ja, vi börjar med att lägga upp det på Blocket. Jo, jag ska ju upp allt om cykeln på Blocket här. Och så sätter vi upp en lapp här vid dörren, vid entrén och en nere i affären. Så får vi se om vi får något intresse. Så ja. Adjö då mina herrar. Ja, stationsmästaren. Ja, Lars. Ja. Det är ju så att på stationen där har vi ju servicecyklar. Och så har vi ju ett serviceavtal. Men tyvärr är det ju så att det här avtalet har nu gått till en firma i Halmstad. Men jag vill ju stödja de lokala entreprenaderna. Det är ju viktigt. Och därför är det så att min hustru, hon vill ha en cykel. Och då tänkte jag höra med dig Larsson om du har någon cykel som kan passa henne. Det är bara ett villkor hon har och det är att cykeln ska vara röd. Ja, det var värre. Någon röd har jag inte. Fast jag har en i samma färg fast blå om det går bra. Nej, inte det. Nej, vi får väl hålla ögon och öron öppna och se om det kommer in något lämpligt objekt framöver. Det ska nog inte vara några problem. Jag lägger bara in en beställning på en röd damcykel. Så har vi den här om ett par veckor. Om nu förstås inte den där lilla gubben i Tyskland med mustaschen hittar på något dumt. Nej, det har du rätt i. Nu får det vara nog med olycksaligheter från den mannens sida. Tänk! Nu vill man ut i världen. Speciellt nu när man inte kan. Tänk att få resa i Europa. Besöka London. Franska rivieran. Möta våren i Paris! Så det är lika bra att sluta röva. Det går åt helvete i alla led. För om man möter om Paris stannar man på något vis. Man längtar ut i stora världen. Vill se något annat än en tågstation. Tänk att man kan resa just i slutet på augusti. Och så är det en tradition. Jag börjar med att se Europa. Alla storstäder vill jag se. Men den stora frågan kvarstår. Finns det något kvar då? Att se när Hitler gjort i Angelin. Så det är lika bra att sluta röva. Det går åt helvete i alla led. För när man glömmer om Paris stannar man på några vis. Tittar man att det är sin allé. Och det som finns det där i namn förblir.
Ja, visst är det härligt att drömma. Men tyvärr så står ju verkligheten rätt som det är och stirrar en rakt in i vitöga. Det är så sant, så sant. Ja. Nej, titta, där kommer ju verkligheten i egen högperson. Här är paketen som jag skulle hämta. Jaha, tack ska du ha. Men vad är det för ett papper? Det vet inte jag. Men ser det inte ut som det är någon som har skrivit en dikt? Ja, men läs då. Jag kan inte läsa några dikter. Inte jag heller. Men här har du en redig poethatt. Då får du den att gå fram och läs. Ja. Kunderna kommer och kunderna går på Kalle Larssons mack. Bensin vill de köpa, men ej det de får. Här finns ju inte ett smack. Allt går på gengas i dessa bistra tider. Du får cykla och trampa så ändan din svider. Du får frisk luft och kondition och plats i garaget. Eller släng in ett vedträ och sätt fyr i aggregatet. Ett råd till Kinnars bor. Och med många flera. Du ska köpa din cykel och även den reparera hos Kalle Larsson. Det ska du absolut göra när något gått sönder och du inte kan köra. Kulan för damen och kulan för herren. Slippa gengas eller spänna för märren. Röd eller blå eller brun som Nalle. Köp den hos Larssons Kalle. Med hälsningar från VD:n på Kulans cykelfabrik. Ja. Det var ju en riktigt fin dikt och lustig var den också. Ja. Ja, den var inte rolig den. Nej. Den var lustig. Tycker han det är konstigt? Ja, det är konstigt tycker jag med att VD:n på Kulan cykelfabrik skriver något sånt. Ja, det kan jag hålla med om. Såvida inte det är du, Sten, som har skrivit det bara för att vara lustig. Skulle jag skriva något sånt för att vara lustig? Ja. Nej, du. Nu är du allt ute och åker moped. Det där håller jag inte för otroligt. Tänkte ni inte på vilken inlevelse han läste dikten med, va? Det skulle inte förvåna mig om du sitter hemma på kammaren och skriver dikter sen. Ja, det har nog hänt. Va? Sitter du hemma och skriver på en diktsamling? Nej. Det har bara blivit några begravningsdikter. Ja, begravningsdikter? Ja, det var morsan där hemma. Hon var så känslig. Så jag var tvungen till att skriva ner några rader när katten och våran hund dog. Och jag tror bestämt att det var en ko också som fick en dikt. Och de dikterna, de var inte speciellt lustiga. Det kan jag tro. Men hörru Sten, har du aldrig fått varit med om något sånt där riktigt roligt och fått skratta sådär hjärtligt? Jo, det har du. Det var i juni 26. En riktigt het sommardag var det. Och vi hade en grannkäring där hemma. Hon var så förbaskat elak. Ja, hon var så elak så det knappt finns. Och stor och tjock hon var hon också. Och med en enorm barn. Och hon var stark också. Ja, hon var så stark så hon var minst som ett helt busintjura. Och hon stod och manglade och veva. Så svetten den rent dröttbarna. Ja, den rent spruta. Och rätt som hon stod där och veva. Så slant käringen och ramlade rätt över balsarna. Och fastnade med bägge pattarna i handen. Och då, du Kalle. Den skrattar jag. Och det har...
ungar, roligt år i flera veckor. Ja, det var roligt. Det var roligt det, men nu tror jag att jag får gå innan han börjar berätta historier om elaka gubbar som fastar med det ena och det andra. Jag vet inte till vad. Ja, det kan vi göra, men det är lugnt här. Lugnt? Vad menar du? Har det varit värre? Om det har varit värre? Det har varit allt från skålformade cykelsadlar till dansanta damer och en käring med pattarna i mun. Cykelsadlar, det får du nog förklara lite. Nej du lilla Göta, bry inte din lilla hjärna om det. Ibland finns det inget att begripa. Ibland överträffar dikten verkligheten. Kom nu så går vi och äter middag. Det var nästan allt vi har erbjuda. Jag har lite en överraskning här sen. Nu är det så att, tycker ni om det förresten? Ja! Så det fungerar ju med? Ja, vad bra jag blev. Men vilken härlig ensemble vi har. Ge dem en riktigt stor applåd. Och även en liten applåd till musikerna. De får hänga med på samma. Och jag tänkte då att min vana trogen presentera hela det här gänget så ni vet verkligen det. Vi börjar med Kalle Låsson själv. Gert Paulsson. Och Kent Augustsson. Kerstin Kristensson. Och nu kommer vi till tre sköna damer här. Som är nykomlingar för i år. Som tillhör nu Stadsteaterns ensemble. Och vi börjar med de två sjungande. Jag såg här bakom kulissen när ni sjöng, när de sjöng min låt. Ja, det var inte ett öga som var tomt. Maria Kubjörn, Sofia Farali, Ulla Sörensson. Och så har vi två gamla veteraner som har varit med sedan 1800-talet någon gång. Sven-Olof Kristensson. Claes-Göran Östlund. Jo, nu är det som så där, ni märkte att när ni kom in här och så glömde jag nästan. Sen har vi ju några skådespelare och musiker. Evi Johansson. Nu ska jag hålla käften, det är tråkigt att passera. Nu har tåget passerat, nästan. Så det är jag. Och så börjar vi från höger med Roland, Tore, Totte. Och våran kapellmästare Nils-Åke Karlsson. Så därför tänkte jag att vi skulle sjunga nu en lovsång till Kinnared som avslutning. Så tackar jag för mig.